heter Jaren och jag går barn- och fritidslärling. Hejsan, jag heter Heider. Jag heter Isabella. Jag heter Melvin. Jag heter William och jag går estetik och media. Animation och visualisering. Fordon och transportprogrammet inriktning personbil. Jag valde vård- och omsorgsprogrammet för att jag tyckte att det lät som en intressant linje. Eftersom att jag är en väldigt social person. För att jag älskar att laga mat. För att jag tycker det är kul att man skulle jobba med människor. Det naturvetenskapliga programmet passar för människor som kanske har lite lättare för prov än till exempel inlämningar. Om man ska inte vara av den finare typen, man ska kunna få skit under naglarna. Du kan få jobb snabbt efter gymnasiet. Plugga behöver man kunna göra. Det är mycket uppgifter och inlämningar och sånt där. Jag tycker det passar en person som gillar att vara i ensamheten. Sitta i en hytt själv och åka många mil.